Det är onsdag den 25 mars 2020. Det är dags för lite onsdagsmys. Ja, Ryssland inför lånelättnader. Det gör inte Sverige. Så kan man väl tänka sig att sammanfatta ungefär hur situationen ser ut utifrån. Men för att förstå vad det här beror på så måste man naturligtvis gå in på djupet bakom de här kulisserna. Vad innebär det här för någonting egentligen? Swedbank är en stor bank. Den är globalt systemhotande. Framkommer nu när utredningarna och bötesbelopp mot Swedbank är färdiga från Finansinspektionens sida på 4 miljarder spänn. Och det här är ju lite intressant, skulle man kunna säga. Därför att den amerikanska domen har inte kommit ännu. Och det är väl där, så att säga, den stora tyngden på hela det här förloppet när det gäller penningtvätt kommer att hamna. Bortsett då från den lilla detaljen som dyker upp idag när Finansinspektionen talar om att det blir inget beslut angående SEB i den här frågan just nu. Det står annat för dörren. Och det här andra, det ska vi prata om lite här och nu. Göran Persson, alltså inte den äldre då som var vasa -fogde, som blev dömd till döden genom gruvlig tortyr. Det vet man aldrig vad som ligger i pipen för den här för övrigt. Men så illa ska vi väl ändå inte hoppas att det går. Men eh, Göran Persson hur som helst, han är ohyggligt oroad över den realekonomiska utvecklingen. Man hann knappt ens ta skärmdumpen på det här så hade de ändrat den rubriksättningen och då var inte realekonomisk utveckling med i det här längre utan realekonomisk det var borta. Han var ohy ohyggligt oroad över utvecklingen bara då. Men det var väl som vanligt i de här sammanhangen, det är pressat. Och Ja, det är ju realekonomin som blir problemet att hantera för det är där människorna finns och där pengarna inte finns i det här systemet just nu. Det är ju ingen som på något sätt betvivlar att bankerna gör historiskt höga vinster och att det är till historiskt låga räntenivåer. Det kan ju alla konstatera. Och ja, kredittiderna, de är ju vad de är. och ja... Det ser ut kort sagt som det ser ut. Och det här vill man ju naturligtvis inte prata högt om. Och när då Sverige gör som man gör i det här så är det naturligtvis en hel del komik också naturligtvis. Det här med att Riksbanken ska låna ut till privatbankerna till exempel. Som i sin tur ska låna ut till företagen. Och Det hjälper ju ingenting någonstans. Alltså Riksbanken det säger ju hur det ser ut. Riksbanken det har alltså inte egen förmåga att få ut pengar till några ja, så att säga, något ytterligare eller realekonomi. Utan de är beroende av affärsbankerna här. De har inga egna kontosystem, alltså de har inga kommunikationsmöjligheter. och alltså Betalningsinfrastrukturen som ryms inom telekominfrastrukturen. Det är ingenting som det svenska samhället har med att göra. Det är rent privat kontrollerade entiteter. Och det kanske man ska tänka på, speciellt inför vad som kommer nu vi ska prata om. Och eh, det här blir ju inte särskilt lyckat, det förstår ju nästan alla då. då. Och eh, naturligtvis det tar sig uttryck, Corona är ju naturligtvis någonting som är på plats i den omfattning det är nu för att dölja det här. Och eh, vi kan kallt konstatera att eh, alla de här länderna där eh, corona får som värst, värst. utbredning eller i vart fall de ja, tar till de mest drastiska åtgärderna. De länderna har någonting annat gemensamt också. Inte bara att de har en telekominfrastruktur och en betalningsinfrastruktur. Nej, det är någonting mer som är gemensamt med dem. De har samma företag som kontrollerar telekominfrastrukturen och betalningsinfrastrukturen. Ett och samma företag i över 180 länder på jorden. Det här gäller naturligtvis Kina där Ericsson har varit sedan 1890-talet. De flesta av de här allra värsta där har man alltså varit i dryga 100 år. Och Det här får naturligtvis en rad olika konsekvenser i dagens geopolitiska utspel då, och vi kan konstatera att Moderaternas utrikespolitiske talesman Hans Wallmark, han är nästan dagligdags i tidningar och på Facebook och talar om sitt sätt att se på den här saken. Det är nog ett sätt som är tämligen likartat det sätt som Investor vill se på saken för övrigt, ska vi väl tillägga då. Och FN börjar backa undan från den forna linjen helt enkelt. Man är inte lika benägen att stödja Investor och den verksamheten. Och eh, det är naturligtvis, det gnisslas tänder och gråts krokodiltårar från Wallmarks sida. Och eh, det är nästan ännu lite värre med än före detta finansminister Åsbrink den yngre i hans fall. Men hur som helst, det här kommer naturligtvis att eskalera i den delen. Och det är väl ingen egentligen som tror att den här skuldmassan kommer att bära sig och därför kan man nu till exempel i, ja till och med de riktigt styrda medierna som Blomberg så här ser att ett skuldjubileum är enda sätt att komma till rätta med det här. Det är alltså att hela systemet på jorden är globalt överskuldsatt och det är alltså ingen lämplig idé med att ha enskilt kontrollerad skuld, räntebelastad skuld som allmänt betalningsmedel. Det har en tendens att gynna den som kontrollerar de här skulderna. Utfärda dem då eller skapa betalningsmedel kan man lätt säga. Det här är inte jättesvårt att förstå egentligen och jag tror vi har förklarat det här rätt många gånger. Men det här börjar alltså gå till sig i de bredare folklagen, Folk börjar se det här och det är det, så att säga, haveriet som kommer i dagen nu, den här överskuldsättningen, det finns för mycket finansiell belastning, alltså för mycket räntekostnad i förhållande till mängden pengar. Och då räcker inte pengarna i realekonomin till de övriga saker det borde räcka till. Utan alla pengar går till bankerna, som vilka som av en händelse då gör historiskt höga vinster till historiskt låga räntenivåer. Vilket då beskriver skuldmassan i sig. Och eh, vi kan ju bara kallt konstatera att eh, när det gäller den här coronahistorien så kan vi se vilka det är som hjälper. Vem är det här egentligen? Ja, vi kan till exempel konstatera att Ryssland de skickar en massa saker till Italien. Det var ju konstigt. Det här med NATO och EU, det tycks det gå smått med. Där skickas det minst ingenting. Kina gör andningsmaskiner, hej och vad det går. Och vad skickar de dem någonstans då? Jo, till USA. Det verkar finnas kommunikationslinjer bakom de officiella som finns då i Aftonbladet och Expressen, och Svenska Dagbladet och Dagens Nyheter. Det verkar precis som att det är liksom ett annat spel. Och när Sputnik som är då en stor kanal i Ryssland publicerar bilder på leende Donald Trump och Melania Trump och ja, så att säga spyr lite spe och galla över Margot Wallström så är det nästan som man kan tänka sig varåt det lutar. Och dit kommer det att rulla helt säkert. Och eh, det är ju så att blickarna i världen nu riktas in mot Sverige och det är ju kanske inte sådär jättekul naturligtvis för Sverige i alla lägen. Och de här infrastrukturella angelägenheterna som länder har de är ju alltså avgörande för inte bara ländernas självständighet utan för dess funktion också internt. Och när då till exempel Boris Johnson ser till att järnvägsbolagen inte kan gå i konkurs genom att expropriera dem en period här. Så kan vi väl säga så här att när alla andra länder, eller så många andra länder, som råkar ha Ericsson också då för sin telekominfrastruktur också inför undantagstillstånd, då måste man nog nästan misstänka att det ligger i farans riktning att det kommer att bli någonting liknande i den delen. För ja, telekominfrastrukturen är ju som Världsbanken sa redan 1972 ett lands centrala nervsystem. Och det kan man liksom inte lägga i händerna på enskilda vinstmaximeringsintressen i andra länder. Det, det går inte bra alltså. Det kommer sluta där det slutar och där är vi nu. Det måste helt enkelt upphöra då. Och de här extraordinära insatserna, så att säga att expropriera det här. Det går ju inte att göra till vardags på det sättet. Naturligtvis är ju inte Ericsson och det här gänget, de är inte dummare än att de har ju sina politiker i det landet också. Och det berör hela tiden och de kommer ju skrika i höga sky om det skulle bli något sånt där Men det går ju naturligtvis inte att försvara det mot argumentet och säga så här. Det här måste vi göra för landets bästa. Vi är nu i så att säga närmast ett skymningsläge och eh, det är riktigt skarpt helt enkelt och då måste vi ha handlingsfrihet och det kan ingen motsäga. Och då kan man liksom inte falla till föga för, för nycklarna på Arsenalsgatan 8. Det går inte. Utan då får man ta skeden i vacker hand som opposition och konstatera att när Spanien till exempel då, alltså säga utökar sitt eh, undantagstillstånd, då, ja, de här siffrorna som redovisas, de får man kanske ta med en viss gruva salt i det här läget. Eller en saltöken kanske. Det redovisas ju alltså döda, men det är ju inte i corona. Det är så redovisas ju sällan, det är så här många döda. Men det står mera sällan att det är just med det som orsak. Då. Däremot kan det ju stå att det är liksom till följd av så att säga, multipla sjukdomar. Det kan det väl göra, men rätt ofta står det på att de är bara döda. Så det kan väl egentligen vara i vad som helst då. Ett sådant här undantagstillstånd då, det är någon form av temporärt rättsligt tillstånd och statsmakten tilltvingar sig ökade befogenheter. Va? Och eh, Inom ramen för det här undantagstillståndet då så kan man säga att det ryms alltid den här typen av expropriationsövningar som behövs för att stabilisera samhället. Med viss given logik är det ju så, naturligtvis. Och... Eh, Coronavirus i Turkiet är naturligtvis ingen oväntad grej. Turkcell är vad det är. Ericsson, Telia och Turkcell och eh, Telenor. Nej, eh, vad heter det? Ja, hur som helst då. Det är, det är i alla fall eh, Ericsson som har startat eh, Turkcell från början och alltså när övergick det där till Telia och Sonera då. Men, men det var ju bara för att, det drog, det var för att dra bort ljuset från Ericsson för det var ju naturligtvis byggt på gamla vanliga systemet och precis som amerikanska statsledningen numera säger att de har inte fått en enda affär utan att hålla på med jättemuter. Och, och kanske inte den typen av intressen som man ska ha, låta ha hand om ett lands infrastrukturfunktioner. Det kan ju nästan vara en räkna ut att det är faktiskt direkt olämpligt. Och det här har ju naturligtvis alla länder redan räknat ut i de här sammanhangen. Det är ju ingen, alla vet ju att det har gått till på det här viset med mutorna och det här och det är en massa skuggbolag, ja, skalbolag och dotterbolag och hej h, i all oändlighet för att dölja allt här. Det är alltså, ja vad ska man säga, det är en konstform i att verka utan att synas. Alltså. The Art of Cloaking, den gamla kända boken av Alders Vibe. Och anledningen till att Erdogan inför undantagstillstånd kommer alltså vara att han förmodligen vill komma åt samarbetet Turkcell-Eriksson där och se till att Turkiet gärna har en egen telekominfrastruktur. Och vidare så är det ju så att Indien har varit brittisk koloni tidigare och Ericsson har funnits där i, ja, sedan 1904 har jag för mig att det var. Och 1903 var det nog förresten när jag tänker efter. Och då är väl det en rätt lång etableringstid kan man säga. Det är ju då den plats eller det land där Ericsson har flest anställda på jorden. Och det säger väl någonting också. Och en hel del servrar lär enligt uppgift stå där också som innehåller det ena och det andra. Och eh, vi kan väl konstatera att när det gäller och när Förbaskade sjukdomen, rackarns också. Ja, men när det gäller den då så är det ju liksom knutet kring det här namnet hela tiden. Det går igen hela tiden. Det Är inte ett ljus, ljusskimmer i huvudet på Donald Trump på någon där så är, så, så är det en skrivmaskin då uppe i massa alternativa medier och så heter Corona. Och det, det var en underleverantör till då, Boris Hagelin och hans kryptograf och det var den här stora spionskandalen man avslöjar det här. Men i saken höjde naturligtvis och hade ju då tillverkningen av de här kryptografmaskinerna på 30-talet. eller låg ju redan hos Ericsson då också. Då. Så, så ja, de fanns liksom med redan från början i det här. Och eh, det är lite roligt så här: Kina går ut rätt hårt då mot Sverige i de här sammanhangen. Och Kina kritiserar Sveriges hantering av coronavirus och säger då en massa olika elaka saker. Då, eh, ja... och Sverige har gett upp kampen mot smittan och man pekar specifikt ut Sverige som särskilt ansvarslöst och säger att Sveriges agerande kan få negativa konsekvenser för den globala kampen mot coronaviruset. Och man säger i princip då att Sverige är som ett svart hål. Ja, och Där viruset kan frodas och för att sedan attackera omvärlden. Och man, man, man får nästan vara lite smått dum i huvudet för att inte göra analogin och kopplingen till vad är det här för någonting de säger egentligen. Det är inte så att kineserna inte vet vad Huawei är för någonting. Det vet de absolut helt säkert. Bombis. Tyvärr, säkert är det så. Och, och så att säga, Analogin över till telekominfrastrukturen i det här den är inte så jättelångsökt som man säger. Och eh, om inte annat så lyckas de koppla ihop sig varann, med varandra ändå. Då, då. Det, det är liksom så, så blir det ju bara när, när de här undantagstillstånden kommer och den, de infrastrukturella funktionerna ska upprätthållas. Så då kokar det i alla fall ihop. Och sen att någon har velat meddela sig innan och att, så att säga, ge hintar om att så här fungerar det. det då är det ju som det är. Va? Men då måste man kunna läsa med, lite mellan raderna. Då får man inte vara så jävla svensk som de flesta människor faktiskt är i det här landet. Och ja, världen förbereder sig alltså för kronvirussanering då. Och den här kronvirussaneringen, ja, den kommer ju alltså gå ut på att tvätta bort den här telekominfrastrukturdominansen som finns. För det är ju trots allt så också att det går liksom inte för banker att betala ett skit utan telekominfrastrukturen. De gör ingenting utan den och hårdvar hårdvaran i den. Punkt slut. Det är växlar och kablar, alltså transmissionen, som är hela prylen här. Och där är de världsdominerande Ericsson och har varit det hur länge som helst. Och eh, naturligtvis idag så kommer det igår kväll så kommer då Vita huset med ett litet stödpaket på 2 triljoner eller vad var det var. Ja, whatever. De här 2 triljonerna de räck räckte i alla fall. <laughs> ja... De räckte inte hela dagen idag i alla fall för börsen skulle hålla sig högt. Och, ja, det var ju bara några tio potenser mindre förra veckan när det här stödpaketet kom. Så, ja, alla kan ju se varåt det här lutar. Marknaden tror inte riktigt på att det här är i verkligheten längre. Och, till och med en äcklig grindvakt som Servenka konstaterar då att det marknaden fungerar inte längre. Marknaden har aldrig fungerat för övrigt. Det här är ett korrumperat system när det gäller betalningsmedlet och i det så betalningsmedel korrumperat och är resten korrumperat. Klart, så är det bara slut. Och sen blir det naturligtvis, inte bara Göran Persson som så att säga gör små redigeringar efter efterhand. Bill Gates, han eh, uttryckte så här. USA har missat chansen att undvika obliga eller obligatorisk nedstängning. Det kan man ju tycka är ett lite lustigt uttryck. Och man kanske ska fundera på varför han säger så. Det kan ju vara så att han anar möjligen vad den här nedstängningen kommer innebära i form av undantagstillstånd och vad en eh, styrande regering faktiskt kan ta sig till i händelse av undantagstillstånd i form av expropriation. Bill Gates är för övrigt inget jävla mastermind bakom det här. Han eh, har släkt som har suttit i Rockefeller Foundation. Han, eh, Ja, Han betalade licensavgifter för alla grejer han ska ha på Ericsson i form av programvara. De tvisterna är lätt avgjorda och blev förlikning. Han fick vika sig helt enkelt. Och det är som allting annat. Han klarar sig inte en tusendels sekund ens. Utan så att säga, transmissionsanordningarna i den fasta telekominfrastrukturen är helt väck. Därigenom styrs allt. Och det här med att spara sig ur global överskuldsättning med räntebelastad skuld som betalningsmedel inom den här valutaregimen då. Ja, kom igen nu alltså. Det här är liksom inte kärnfysik längre. Nu har alla hört det här framlänges, baklänges, in och ut och hit och dit. Va? Det här måste sprida sig och det måste gå snabbare. Man har på oljeprissidan naturligtvis pressat på från Saudi och Rysslands sida tillsammans med Donald Trump ska vi säga tillägga också. Och det här kommer ju naturligtvis bli väldigt bra på slutet. Och miljövännerna kommer att gnissla tänder. Oljan tar inte slut, den fylls på så att säga. Det är ett kretslopp även där. Greta har fått corona, symptomatiskt nog, precis som prins Charles. Och det är naturligtvis praktiskt då om man vill hålla på och blåsa upp det här. För det tar inte fem minuter att etablera kontroll över de här systemen. Och eh, Gud vet väl bara egentligen, eller bara Gud vet väl egentligen hur mycket så att säga, skuggsystem som man har installerat i händelse av att den här situationen skulle uppstå. Det vet vi inte. Att Finansinspektionen är tvungen att skjuta på det här beslutet det innebär att man antingen spelar ut eller bluffar sig fram då så att säga. Eller också måste man verkligen ha den här tiden för att förbereda sig för någonting som kan inträffa. Så det återstår lite att se men det är så pass hårt ansträngt. Det är läget för den djupa staten just nu. Och om vi då ska titta på vad herr Åsbrink, den yngre, som är förespråkare för federalismen så tycker han då att han normalt sett är då motståndare till restriktioner när det gäller utländska förvärv. Men nu är han helt plötsligt av den uppfattningen här råder det inget normalläge längre. Det gör det inte, alltså, utan det är ett annat typ av läge. Och därför måste regeringen skapa en fond med stora resurser. Jag talar om många miljarder kronor. Ja, tror någon det? Ja som ska kunna säkerställa att svenska företag inte övergår i utländsk ägo. Det tackar vi särskilt Erik Åsbrink för det uttalandet. Vi är inte osäkra på vad vi har honom i den här så att säga, diskussionen. Vi, vi kan bara konstatera så här att det blir för sig ingen överraskning på det viset. Det, det, det ska vi väl inte säga. Va? Men, men man, nästan skulle man kunna säga att det hade varit klädsamt om de åtminstone försöker dölja det här lite grann. Det gör de alltså inte. Men, och så hade vi då här hemma i Sverige. Så, ja, vad ska vi säga? Våran statsministern. Han, ja. Jag vet inte vad jag ska säga om statsministern. Alltså det... Det, det är liksom lite lyteskomik att säga saker om statsministern. Så, ja, vi, statsminister, vi kallar för statsministern och sådär där. Och, och, vi har inga roliga skämt om dem heller. Så det, är liksom, det, det är mycket tragiskt det där. Alltså, det, ja, visserligen har en befolkning den ledning den förtjänar, men jag vet inte ändå. Alltså. Ja, det, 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 visst, okay då. det är lite synd om befolkningen, det kan jag hålla med om. För det är väldigt synd om Stefan Löfven. Det är väldigt synd om honom. Det är det faktiskt. och och ja, Åsbrink är ju lite av annat virke. Det är inte så att Stefan är väldigt dum och inte kan spela teater. Men nu har han faktiskt hamnat helt snett på bollen. Det här är liksom riktigt tråkigt faktiskt att se. När det gäller japanska aktiemarknaden så är det som vi har sagt. Alla pengar eller så är alla finansiella tillgångar var i centralbankerna. Och det här lilla stödpaketet på några triljoner så där, det piggade på. Naturligtvis i Japan och de sista få aktierna som inte ligger i Bank of Japan steg som fan då. Ja, det är som en, en bill, billig kuliss. Och bara för att göra det hela bättre med institutionaliserade ja, korruptionen i Sverige så säljer då Svenonius Bromma sjukhus till Investor. Man tror fan inte att det är sant alltså. Det är svårt att tro att det kan vara så illa. Och det är nästan som man tror att det här görs med uppsåt för att folk ska begripa hur in i helvete dumt och fel allting är. Det är alltså samma kärring som har torskat på alla grejerna med konsulterna när det gäller Karolinska. Som nu säger det. Alltså det, hej och hå liksom. Ja, värsta personen som säger till värsta köparen. Det är bara i Sverige alltså. Det är bara i Sverige och ingenstans annars. Och ja, det är väl inte så mycket Egentligen med att säga när det gäller de delarna, man kan säga att Tyskland är samma sak naturligtvis. Det kommer att behövas en rejäl rensning där också och det kommer att bli undantagstillstånd med mycket god säkerhet. Och Kuba har naturligtvis, jag har sett en diskussion här var på nätet nu om vad Kuba gör hit och dit. Nej, det är faktiskt så att det står på där också och det visar sig då om man besväras att googla Kuba Eriksson så hittar man varför. Det måste tvättas ur där också. De har heller inte kontroll på sin egen telekominfrastruktur. Det har de inte haft på evigheter heller dessutom. Så det är där den skon klämmer helt enkelt. Och som sagt, Boris Johnson, han föregår med gott exempel och statliga tågverksamheten. Det är väl ingen liten soppa helt enkelt just nu. Och ja, Ryssland de inför lättnader för bankerna, eller för, för kunderna till bankerna och stramar åter på bankerna. Och Sverige gör naturligtvis inte det. De hjälper bankerna och där ungefär så ser man hur vi står i förhållande till den djupa staten. Sverige är kärnan i den djupa staten och jag tror vi har sagt det vid något enstaka tillfälle tidigare. Ungefär som vi har sagt vad det här ska landa i för någonting. Och det är fortfarande inga andra som hävdar det och vi får rätt och ingen annan säger ens någonting om den saken. Så det är lite latcho Ja, men som sagt djupt går tjälen här i nord men det rullar lite lutar. Och med det så gör vi väl onsdag kväll eller så. Och sen så återkommer vi på fredag om det inte händer något imorgon. Hej!